bara så som du är. Så vad fan gör jag i min skola, livet så besvär. Men faktiskt så livets gång ser ut. Det är jag bara hålla i sig och små minut. För det kommer inte förändras på många år. Så krama om lagen, gör bara där du får. Det så kallad förändring, den är inte lätt. Du ger sig in på en marknad. Det finns bara tolkningar. Ja, bra, bra!